Spelsnack avsnitt 348 med mig Jimmy, och med mig har jag Amanda. Det stämmer. Och Oliver. Det stämmer. Det gör det. Mm. Tillbaka från helvetets eldar. Vem av oss? Oliver. Tänkte, det finns ingen annan liknelse kan ha med att han har fått barn. Aha, okej. Okay. Det är skärselden så. I 18 år. Och sen blir resten av tiden bara en enorm besvikelse. Ungen gör inte som man vill. Börjar ta droger. Super sig full. Tar fel livsbeslut. Och när de och är kräver barn en på en massa pengar. Och blir lajvare. Så kan de inga häftiga saker. Och kan inga coola tricks. Nej. Har du lärt dig att sitta än? Alltså jag kan sätta honom upp i soffan och så kan han liksom sitta rakt i typ 15 sekunder innan han börjar liksom glida ner. Framsteg. Framsteg. Jag är trött hela tiden, men det är jävligt roligt också. För att Fast var inte du trött hela tiden innan också? Jo, men nu är jag. Så det är ingen skillnad trött för dig? Alltså, kommer första eller gången har du som äntligen fått känna tröttheten? Ja, men första gången som Jenny tog William och åkte till mina föräldrar en helg. Vad var det jag skulle säga? Just det, första gången jag var ensam hemma liksom, ett par dagar i sträck, bara helt själv. Och jag tänkte bara, fan vad jag ska spela nu, va? Jag sov 16 timmar i sträck. Och sen var jag ändå trött. Och det var liksom bara, gud. Nu känns det att man inte är tonåring liksom. Jag tänkte det var så här att var borta en hel del. Fan, jag ska skiljas. Nej då. Nej, men det är jättekul. Alltså, man märker liksom så här små grejer som han gör, och man typ lär känna honom mer och vad han tycker är kul och vad han inte gillar, och han börjar skratta mer och man liksom bara mer av hans personlighet lyser igenom varje dag, så det är kul. Mm. Vad tycker han är extra roligt? Han har en nalle som han tycker är helt hilarious. Alltså det räcker med att man håller upp den framför honom och han liksom bara slutar, alltså om han är ledsen tar man fram den och han liksom bara slutar, och så börjar han typ fångli liksom i, ja, han bara stirrar på den och pratar med den. Och vad tycker han är tråkigt? Han gillar inte att ligga ner, alltså han gillar att sitta med oss, sitta upp liksom. Ja. Så att vi har liksom i soffan så har vi sån här liten, vad är det man kallar dem, babynest. Ja. Som vi brukar lägga ner honom i, för att han har ju liksom inga balans. Och där, ifall han är vaken och liksom är aktiv, så gillar han inte alls att ligga, utan då vill han liksom sitta i någons knä eller typ. Ja. Så, han klarar några spelen. Livets spel har han klarat sig hittills i, men inga tv-spel. Det var dåligt. Får köra retur på honom. Ja. Fyra månader och han har inte gjort Ninja Gaiden än liksom. Nej, jag hade förväntat mig mer av din unge Oliver. Ja, det är alltså. Det visar sig att äpplet faller faktiskt långt från trädet. Vilken sopa. Jag tänker att hans nya favoritspel borde ju bli Yoshi's Island. Med tanke på att Yoshi bär väl runt på en skrikande Mario. Jaha, ja. En bebis Mario. Jo, jag har faktiskt inte spelat det sedan han föddes. Så vi får se, jag kanske kan starta och se om han reagerar på något sätt. Det blir eldprovet. Som när min systerdotter fick en Switch i julklapp förra året. Och hon spelar inte på den. Nej, men som jag köpte en Switch till Jenny, hon spelat på den heller. Nej, de är likadana de två. Ja. Nej. Det har inte alltid varit så att varje gång ni poddar så är det att han är helt hysterisk. Det är bara att jag har blivit jävligt bekväm också, bara jävligt trött av mig. Och eftersom att jag har väldigt lite tid att spela nu, så det blir liksom mest på kvällen innan jag går och lägger mig. Så känns det som ofta som att jag har typ ingenting att säga om någonting längre. Men nu har det gått några veckor så jag har faktiskt hunnit spela en del. Du var ganska länge sedan du var med också. Fick du tag i en PS5? Nej.
Men du fick tag i en Xbox. Ja. Alltså vad är det, typ 6 pers i hela Sverige som får en PlayStation 5 på launch? Det sjukaste, jag tror att det är webbhallen som har fått väldigt mycket mindre konsoler än vad de hade räknat med. För att jag tror att det spekuleras om att du hade behövt boka i april 2019 för att få en. Vilket är liksom helt sjukt. Helt galet. Men det är ju också så att de har förmodligen inte fått många konsoler alls. Nej. Jag tror att webbhallen har fått betydligt mindre PS5 än vad de fick PS4-or. Och sen har ju de det systemet att man kan ju liksom boka långt innan. Jo, men alltså ändå. Liksom jag bokade en PS4 några månader innan den släppte och fick på launch. Och nu bokade jag över ett halvår innan och fick ingen. Jag kommer ihåg att jag bokade min PS4 den dagen som de hade, alltså där de faktiskt visade upp maskinen första gången. Och jag fick på launch. Och jag tror att det var samma med PS5. Var det inte att de liksom faktiskt började prata om den mer... Jag kommer inte ihåg. Det var i mars i alla fall som jag bokade. Ja, men jag tror att... jag bokade först när de fick när man hade fått liksom se konsolen, tror jag. Bokade jag en PS5. Men det var ju fan inte så länge sedan. Det var väl i juni man fick se den? Det kanske var i juni. Jag brukar ha koll på det så jag vet inte... De visade ju... Det var Xboxen jag bokade precis när man hade visat upp den. Så var det. För att de visade ju kontrollen först till PS5. Och DualSense och den här skiten. Ja, för jag har för mig att den konsolen visade väl dem upp i samband med att de visade upp jättemycket spel. Alltså typ Horizon Forbidden West och Ratchet & Clank. Ja, det var juni. Man har liksom CGI-grafiken med typ alla bubblor och skit. Men det har förmodligen gått att boka PS5 betydligt tidigare än Xboxen, just för att alla antar att den kommer heta PlayStation 5. Så webbarna har haft den liksom uppe längre. För Xbox Series X, den gick ju upp precis efter Video Game Awards när de hade visat den. Man fick veta vad den heter. Så det är väl den skillnaden. Men så att vi hade, alltså man har väl haft en bättre chans om de faktiskt hade hållit sig liksom som många andra retailers gör, att de faktiskt öppnar upp förhandsbokningarna den dagen som de faktiskt börjar ta förhandsbokningar. Jag stör mig inte så mycket att de har på det så långt, alltså man får ju veta om det när man går in och bokar liksom. Nej, jag stör mig inte på det heller, så alltså, jag tycker det är rätt bekvämt att kunna gå in lite när som. Ja, istället för att liksom, så här, klockan 10 en vardag så ska man liksom vara redo. Och så går internet sönder. Men precis. Men vi tänkte ju, vi ska ju se om vi kan gå till typ en Elgiganten på launchdagen och se om vi kan knipa en PS5 ifall de har reserverat maskiner till liksom butiken. Som inte alla är förbokningsbara då. Men, ja. Jag ställer Jimmy vid Elgiganten när jag åker till jobbet på morgonen så får han stå där tills de öppnar. Jag var ju på Elgiganten där när de öppnade upp förhandsbokningarna för Xbox. Ja. Men jag tror inte att det kommer vara något problem att få tag i en Xbox på launch här. Snarare tvärtom, att de kastar på en. Så jag var där liksom en halvtimme innan de öppnade. Jag tänkte att det kanske är liksom ett par pers. Det var inte en chef där. Jo, det var jag och en kille till. Ja. Och vi gick in i goda ro och så haffade vi första bästa säljare. Så jag bara, jag skulle vilja boka en Xbox med den här typ All Access. Och de hade ingen aning om vad det var för någonting. De hade aldrig hört talas om All Access. Så himla märkligt. Så jag fick utbilda den. Alltså det kom 3 säljare som började fråga mig grejer om vad det här var för någonting. Jag bara, fan. Skojar. Det är jättekonstigt med tanke på att Elgiganten är liksom den enda man kan köpa den liksom grejen på. I hela Sverige, jag sa det, ni är den enda liksom kedjan i hela Sverige som har rätt att ge den här liksom dealen. Ja. Och de bara, jaha. Då fick de kolla sina datorer och googla skiten. Jag vet ju inte hur Xboxen ser ut för oss. Eftersom webbhandlarna inte skickar ut några mejl alls man kommer få en, så att jag antar att efterfrågan på Xbox är inte lika stor. Nej, alltså jag har fortfarande kvar min bokning på webbhallen, så att den avbokar jag först när jag vet att det inte är någon annan som vill ha den. Mm. Men ja,
Men jag tror inte trycket kommer vara lika hårt för en Xbox. Nej, det tror inte jag heller. Nej, det tror inte jag heller. Alltså, det skulle mycket väl kunna sälja slut, men jag tror inte att det är så att säljer en slut, så är inte så att man måste vänta månader på att man får den, utan då är det bara att vänta till nästa batch. Mm. PS5-man är ju liksom så att jag tror, typ CD-ON hade väl skrivit till sina kunder i februari skulle nästa liksom... Det, först har du då launch, och sen har du någon gång i december, och sen nästa batch efter det var preliminärt februari. Ja, för mig, det... för mig sa de att du kommer inte kunna få en innan jul. Så det var inte blivit december för mig heller. Det mejlet fick vi också, men det står så att de kommer veta veckan innan launch. Då kan man specificera mer, så att det är liksom inte helt kört heller. För att jag antar att många bokar av när de har fått någon annanstans ifrån. Lite sådana saker. Men jag bokade ändå en digital utgåva. Och den bokar ju... Alltså, den bokar ungefär så fort... de här förbokningarna började och jag fick ändå inte en sån. Så att... Sjukt. Jag tror att de maskinerna... Ja, jag tror de maskinerna görs inte så många heller. Jag tror typ att... Säg att du ska hämta upp den i Nordstan till exempel, så kanske de får in en. Mm. Det är liksom lite på den nivån, tror jag. Ja, vi får se. Det är nog lite att ta i, men jag förstår vad du menar. Alltså, det är tur att vi har Cyberpunk där i alla fall. Så man kan... Det enda spelet som inte går att spela, det enda spelet som släpps i kring konsollauncherna som jag vill spela som inte kommer till en konsol jag redan har är Demon's Souls. Så det spelar ingen roll egentligen. Alltså Xboxens launch lineup är typ den sorgligaste. Mm, men jag vill verkligen spela Demon's Souls, alltså jag ser verkligen mycket fram emot det spelet. Jo, jag ser också fram emot det, men liksom så här att det är inte hela världen, för att jag spelar hellre Spider-Man. Liksom Spider-Man ser jag mest fram emot av de som släpps på PS5, av de större spelen. Mm. Och det kan man spela på PS4. Jag ser också mest fram emot den. Det kommer inte jag att göra, alltså. Jag vill ha min raytracing, mina så här, snabba laddningstider och mina... Ja, men jag har liksom inte att jämföra med, så att det kommer inte spela någon roll. Så att det är liksom inte, jag kommer inte veta vad jag liksom missar. Nej, och sen så kommer man ju förmodligen, när man köper... Miles Morales, att ja, liksom få en uppgraderingsversion till PlayStation 5 också. Så att det var ju bra. Nej, men jag väntar. Som sagt, jag har Cyberpunk. Det kommer ju ta några timmar, förmodar jag. Jag har faktiskt fått min första titel som man kan spela på både PlayStation 4 och 5. Alltså köpmässigt så. Jag beställde FIFA 21 häromdagen. Oh. Ja, alltså det var ingenting jag hade tänkt att göra egentligen. För jag kände att nej, det blir nog inget FIFA i år. Jag känner att jag inte haft intresset uppe som var så liksom mycket. Bara, nej, alltså, det blir nog inget FIFA i år. Omslaget ser ut som väldigt ful clipart. Notera att jag sa ful clipart, så det är liksom inte ens ett bra Word 98 liksom. Ja, det var inte fagert alltså. Men jag hade ett presentkort på 500 kronor på Mediamarkt. Och jag kände att jag visste inte riktigt vad jag skulle använda det till. Och det har liksom bara legat i min låda sedan min födelsedag i stort sett. Så kände jag att ja, men det är helt okej med att betala 93 kronor för FIFA. Ja. Jag kände också... att jag behövde ett palettrensarspel också. Jag har också ett 500 kronors presentkort på Mediamarkt. Och det är ju det. Alltså jag köper ju, till PlayStation och Xbox köper jag ju bara digitala spel nu för tiden. Men till Switch köper jag gärna kassetter. Och det kom ju ett Hyrule Warriors i, jag tror det är i november. Ja, samma dag som Cyberpunk tror jag. Ja, det stämmer nog. Och det hade jag nog inte köpt för fullpris. Men... Det vill säga att Oliver hade aldrig köpt det för att Nintendo spel går aldrig i pris. Nej, men alltså ifall jag har presentkort kan jag liksom fila av 500 spänn på det priset, då är det ju helt okej. Okay. För jag tyckte att första spelet var inget speciellt. Alltså jag recenserade Hyrule Warriors till Nintendo 3DS för IGN Sverige, och det är alltså en av de sämsta recensionsupplevelserna jag har haft. Jag tyckte verkligen inte om det alls. Ja, jag kan inte tänka att 3DSen gör inte det spelet några förtjänster heller. Nej, precis. Jag spelade på att det ens går att spela på 3DS är mer imponerande. Ja. Att det ens finns. Ja. Jag spelade i co-op med Stefan på Wii U. Och vi hade ändå helt okej kul med det. Det som liksom lockar med Harry Warriors, vad heter det? Age of Calamity tror jag det heter. Är att det är ju i princip en prequel-story till Breath of the Wild. För medan det första Hyrule Warriors, det var ju liksom typ en separat grej. Det var ju liksom typ fanservice the game. Där man bara
hade liksom varenda karaktär du kan tänka dig från hela Zelda-sagan som slåss mot liksom massa bokoblins. Och detta är liksom, som jag förstår det, liksom kanon i den världen. Och jag förmodar att det kommer sluta med att de får stryk, liksom att Ganon vinner i slutändan. Så det är jag lite nyfiken på. Men fattar det att man typ bara slicer igenom typ hundratusentals fiender i det spelet och sen så är det en bokoblin som Link som bara hjälp! Ja, det blir ju lite så här disconnect. För att det är ju det som är grejen med alla de här, alltså Dynasty Warriors-spelen, är liksom att det är du mot liksom bokstavligen 1000 fiender. Och jag skaffade ju Fire Emblem-versionen just bara för att det är Fire Emblem och inte ens det var roligt liksom. Nej, jag tilltalas inte heller liksom riktigt av den typen av spel. Liksom, där man bara... Jag tänkte bara, åh, jag får slåss som mina favorit Fire Emblem-karaktärer och så får jag liksom använda mitt svärd på riktigt och inte bara köra taktiskt rollspelande. Mm. Men det föll mig inte alls i smaken. Det var så himla sömligt och det var liksom bara... en repris nästan. Det är lite bara det att det inte var lika nisch. Fult som 3D-spelet. Men ja, alltså ska vi se. Sen senast jag har varit med, dels har jag äntligen tagit alla achievements i Devil May Cry 5. Det tog typ 1,5 år. Och alltså hundratals omspelningar av alla de här banorna, för att det sista kinet jag tog var att man skulle typ S-ranka alla uppdrag på alla svårighetsgrader och det tog sin tid. Och det var liksom förra året så kände jag att jag kommer nog aldrig klara detta. Liksom, alltså jag älskar Devil May Cry, men nu jag vet inte om detta är liksom inom min makt att klara av. Och sen så utannonserade jag Special Edition. Och jag kände, jag måste klara den här skiten innan jag skaffar Special Edition. Så jag satte mig ner och liksom verkligen nötade och verkligen alltså gav allt jag kunde. Och till slut så gick det, så nu har jag alla achievements i det, vilket, alltså det är förmodligen en av mina absolut stoltaste så här, typ gamer cred achievements någonsin faktiskt. Jag har gått och blivit Destiny 2-beroende igen. Game Pass. Ja, alltså det roliga är att Adam har ju typ tjötat på mig, för varje gång det har släppt en expansion så har han tjötat på mig att vi ska spela tillsammans. Så jag, efter att vi körde, alltså vi med Raiden och allting, du, jag, Robin, ja, Emma, Kajsa och Martin. Vad var det, 2017? Ja, alltså när Destiny 2 var färskt liksom. Ja. Då spelade vi som fan och vi hade jävligt roligt med det. Och jag tycker liksom att Destiny 2 är ett bra spel. Men alltså då kände jag mig färdig med det. Sen dess har det varit bara, nej, jag har inte lust att återgå till Destiny. Och han har liksom fått in mig liksom ett par sessioner genom de senaste åren. Och jag känner bara, allting är annorlunda. All min gear liksom som jag typ kämpade för sist är typ helt värdelöst nu. Jag har inte lust. Men... jag vet inte, det kom bara en punkt för att till slut så sa han, okej, men alltså vi byter över till Xbox. Då kan vi spela med Elite-kontrollen. För att det kan man kan ta alla sina karaktärer och byta format. Så nu kör jag på Xbox. Och, kan du föra tillbaka som till PS4 om du vill? Eller är det en liksom gång du bara kan köra över? Jag vet faktiskt inte. Så typ GTA 5? Borde kolla upp det. Det vore rätt nice om man kunde det. För att jag är fortfarande liksom nästan alla jag, eller inte nästan, alla jag har spelat Destiny med har ju varit på PS4. Men jag bara kände liksom att på Xbox, det är liksom min shooter-konsol, och om det hade varit upp till mig när Destiny 2 släpptes första gången så hade jag köpt det på Xbox då. Men ja, nu blir det inte så. Så vi Adam sa att men Destiny grundspelet är liksom, det är free to play nu i princip. Så du kan ladda ner grundspelet och sen betalar du bara för de två expansioner som har släppts, vilket var 300 kronor. Jag bara, ja, okej, så vi gör det. Och sen typ 2 veckor efter det så går det fram att de här expansionerna blir med Game Pass. Ja, vad det jag tänkte, de skulle bli gratis. Ja, det blev de. Då hade vi redan betalat för dem.
Men skitsamma, alltså vi spelade ett par gånger och bara, nej, det här är bara traggligt liksom. Vi försökte ta oss igenom de här kampanjerna liksom lite taget och sen så. Men sen någon gång så klickade det liksom och jag typ började få bra grejer igen. Och jag började liksom komma in i alla de här nya jävla uppgraderings- och belöningssystemen man fått in. Och nu har jag spelat liksom Destiny i alla fall ett par timmar varenda dag i typ 3 veckor. Det är beroende för en kallare spel, för att det är liksom designat att ge dig typ dåligt samvete ifall du inte går in varje dag, för det kommer nya bounties och det kommer nya grejer som ska göra varje dag, och ifall du inte gör det så går du miste om liksom XP till nästa liksom milstolpe. Det är bara sånt som får mig totalt avtaggad, för jag vill inte att något spel ska kännas som ett arbete. Jag vet, men alltså jag har jävligt kul med det också. Och så nu, det jag håller på med nu är liksom att försöka ta alla de exotics som kommer försvinna nu när nästa expansion kommer. I alla fall de jag är faktiskt intresserad av. Och jag ska också rätta mig med att inga exotics försvinner, det är bara att just de här questen som man kan göra för att få vissa av de här exoticsarna, de försvinner eftersom att gamla locations försvinner. Ja, precis. De ska väl lägga några locations, ta bort några locations för tillfället i alla fall. Ja. Så att jag har alltid velat ha Thorn exempelvis. Det var min favorit exotic i första spelet. Nu har jag den. Och Cade 6 Hand Cannon, Ace of Spades, den har jag också tagit nu. Och de kommer man fortfarande kunna få sen, det är bara att, men då är det liksom helt random sådana exotic engrams. Så att det blir svårare givetvis. Och jag har faktiskt spelat ett nytt spel, eller ett nytt DLC. Jag spelade DLC till Doom Eternal som släpptes i... Ja, hur var det? Som släpptes den här veckan. Det är svinsvårt. Kör du på svåraste eller? Jag började på svåraste, men jag fick faktiskt dra ner till näst svåraste. För att det är alltså... De stänger in dig i sådana små utrymmen med liksom alla de här typ late game bossmonsterna redan från start. Alltså det är som att liksom varje encounter i DLC:t är liksom som de typ sista banorna i grundspelet. Alltså de vet liksom att detta är... De som köper det här DLC:t, de har liksom kört kampanjen redan. De kan grejerna. Så att det är helt relentless verkligen, alltså de stänger in dig liksom i en tight liten korridor med hela Tyrant, de där enorma jävla grejerna som skjuter missiler mot dig, och men man får behålla alla liksom, man startar med alla uppgraderade vapen och alla uppgraderade runor och sånt, så att du är också liksom på ditt liksom alltså det är liksom skilt från grundspelet då, så att man kan liksom hoppa in i. Precis. Så det baseras liksom inte på din karaktär från grundspelet, utan det är som en liksom separat grej då? Ja, som jag förstår det i alla fall. För att jag startade liksom, när du kommer till huvudmenyn så har du liksom kampanjen och sen så har du Ancient Gods Part 1. Ja. Och nu har jag i och för sig uppgraderat alla mina vapen och så är kampanjen. Jag vet inte om det är därför jag har startat så, men jag tror inte det. Jag tror att man startar nog bara liksom med allting uppgraderat. För att du behöver det liksom. Alltså, fienderna du möter redan från första liksom... I början av första banan är liksom helt, alltså det är krossande jävla tufft. Men är det roligt då? Det är skitkul, alltså det är Doom Eternal, jag älskar Doom Eternal. Det är ett par grejer så som jag känner liksom bara designmässigt som jag inte är helt överens med. Och det är? Men som, det finns en ny fiende som heter The Spirit. Som, alltså konceptuellt så är det inga problem, men jag bara tycker att det är som en liten, liksom lite svagare, typ ett spöke som typ possessar en demon på planen och gör den liksom superstark och supersnabb och mycket mer aggressiv och mycket svårare att döda. Och för att döda The Spirit så måste du då döda demonen som han har liksom possessat, och sen ska du snabbt då döda den här där lilla spöket innan den processar en annan demon. Och det bästa sättet... Kan den liksom ta över vem som helst då? Ja. Så den skulle praktiskt taget kunna hoppa in i en Tyrant? Ja. Precis. Så att det gäller att när man har dödat den första som den har processat, så måste man snabbt liksom in där och döda spöket. För att, och det bästa sättet att göra det är det med den liksom mikrovågsgrejen, modden på Pulse Rifle.
Och den mikrovågsgrejen, den tar en stund att liksom att döda den med, och man blir ganska stillastående och jag känner liksom att den typ hejdar mig lite. Så att den tycker jag är lite jobbig, och jag vet att liksom det är många människor som hatar marodörerna i spelet och att de liksom typ hejdar upp gameplay till det spelet, och de har jag aldrig haft en problem med. Jag tycker fortfarande de är kul att fightas mot, och i det här i DLC så möter man två stycken på samma gång vid ett tillfälle, vilket var rätt coolt. Men kanske det värsta jag har stött på hittills är när man kommer till vad de kallar The Blood Swamp i helvetet på den andra banan. Där det är en sån tjock dimma att du knappt ser ett skit framför dig. Du bara springer runt och det är liksom så här typ tentakler i marken som dyker upp framför dig. Och det är en massa fiender på planen och alla skjuter mot dig, men du kan inte se liksom vilka demoner det är som skjuter mot dig. Det är liksom, det är bara så tjock dimma och man har ingen aning om vad som händer. Och det är bara, alltså nu det här liksom är inte jätteroligt. Och det är liksom, alltså det är bara typ ett liksom ett litet segment på den här enorma banan. Så att det är ingen liksom det är ingenting som kommer i vägen för att liksom för att jag ska tycka om DLC så liksom på stort, men det när det blir så det bara usch. Jag vet inte riktigt vad man tänkte där liksom, alltså för det känns bara liksom som att det är där för att liksom knulla det över nu precis. Jag undrar om inte det är typ alltså nästan tänker på DLC så kanske olika så här challenge room och så bara, men det vore kul om man typ inte såg någonting och det var jättesvårt. Ja, och så har vi liksom fiender som dessutom är osynliga som springer runt, du vet sådana här genomskinliga typ spectres tror jag de kallas. Ja. Som springer runt i den här tjocka dimman som är liksom ännu svårare att se nu. Men så var det typ i original Doom, alltså det från 92. Mm. Där var de här typ, jag kommer inte ihåg vad de heter, men det är typ de här dinosaurieliknande små fienderna liksom i Doom. Ja, precis. Det finns ju flera ställen där också, de är osynliga. Och liksom, med grafik från 92 så var det så här, hur gör man en fiende osynlig? Jo, den är praktiskt taget osynlig, den blir bara skadad helt plötsligt. Så det var ju samma sak där. Ja, men det är ju sådana osynliga pinkies som springer runt där liksom i den tjocka dimman. Och man blir typ tacklad. Det kommer som ett godståg. Men alltså i övrigt så det är typ mer Doom Eternal, och det är liksom på högsta växeln och det är bara helt liksom furious, fast and furious. Och det är skitkul. Alltså jag älskar Doom Eternal. Jag känner verkligen Doom Eternal som spel som kom och gick, för att det är liksom så här att det känns som att världen var en annan plats innan Doom Eternal, eller när Doom Eternal släpptes. Det har hänt en hel del liksom, sen nu. Jag vet, det var liksom... Det känns liksom som, alltså typ såhär Doom Eternal, Final Fantasy 7, det är liksom de spelar bara såhär, just det, de kom också i år. Det känns typ att det här året började med Animal Crossing. Ja, alltså jo, ja men det har hänt en jävla massa, inte bara för mig personligen utan alltså bara i världen. Det bara, alltså det typ sen Donald Trump typ sa att han hade covid, det har bara gått ett par veckor eller någonting. Ja. Känns som det var evighet sen. Ja. Och jag är fortfarande helt inställd på ytterligare 4 år med den hela törpen. Det kan inte vara möjligt. Men alltså jag tror alltså han har inga problem med att fuska. Jag känner så här att bara att det var möjligt första gången gör att det fortfarande är möjligt. Jo, precis. Jo, det är möjligt. Det är liksom... Jag tror det finns inte en chans att liksom ett liksom folkslag av tänkande varelser väljer en clown som Donald Trump. Och så händer det ändå. Jag menar, han fick ju inte flest röster, men alltså så som det fungerar med valsystemet där så var det han som... Men fortfarande, det skiljer 3 miljoner röster med honom och Hillary Clinton. Liksom, det är en ansenlig mängd människor som har röstat på honom. Och som fortfarande supportar honom. Ja, precis. Och, det är liksom inte bara hans familj som har röstat på honom, typ. Och det är liksom ändå typ, även liksom i mitt så här, Twitterflöde ser jag liksom varenda dag folk som typ försvarar honom med näbbar och klor. Trots att liksom, jag följer inte några jävla
alt-right-troll, men det är ändå, de dyker upp liksom. Ja, de dyker upp så fort de har en så här high alert någonstans i sin källare. Där det är så fort någon twittrar något dåligt om Donald Trump. För, så liksom, bara, oh my god. Ja, precis. Inte bara när man twittrar något dåligt om Donald Trump, utan när någon twittrar något bra om Biden. Ja. Så kommer fram med sina jävla Moria-hålor. Och så bara sätter eld på allting. Och jag bara, alltså, dessa människor existerar. Ja. Ja, men alltså jag tog bort 3 stycken människor från min Facebook, alltså som jag varit vän med på Facebook, som stöttade Donald Trump. Alltså svenskar. Och man bara såhär, okej, bye bye, jag behöver liksom inte ha dig på mitt Facebook-flöde för att det liksom, du är uppenbarligen en idiot. Ja, det är helt ofattbart, och liksom bara med tanke på all skit den snubben har gjort och all skit han inte lyckas göra. Och... alltså, vilken lögnhals han är munnen, liksom. Ja, varje gång han öppnar munnen. De hade väl typ räknat ut att han har ljugit. Alltså, han har ljugit så mycket att det är liksom typ, det är ofattbart liksom. Ja, men det är det som är grejen. Jag är ju ingen liksom så här konspirationsteoretiker. Jag är inte så här, alltså jag är ingen så här foliehattsnubbe. Jag tänker liksom, jag litar på det mesta. Jag har aldrig haft några problem med liksom att Kinect lyssnar på oss. Du vet. Men alltså när han sa att han hade covid, jag bara nej, detta är liksom han ljuger alltså, för att... Ja, men exakt min initiala tanke också liksom, att det är bara en PR-kupp för att han ska liksom... kunna säga att det inte är farligt. Jag har det bästa immunsystemet, du behöver inte vara rädd för covid-19. Nej, men alltså det har dött ganska så bra bit över 1 miljon människor, men absolut, ni behöver nog inte vara oroliga allihop. Och alltså nu har det kommit fram att det var ju liksom massa i Vita huset som också blev det, så om inte de också fejkar så okej, han kanske fick det, jag vet inte. Ja, men som fortfarande har, det verkar vara alltså runt hela vicepresidentstaben just nu så går det ju runt. Ja, så att okej, han kanske fick covid, men det är liksom, alltså jag tror inte ett skit på vad han säger. Och bara liksom sättet han pratar, alltså... Alltså hans retorik gör mig förbannad. Ja, men inte bara liksom retoriken. Han kan ju knappt bilda fullständiga meningar, Khan. Alltså, han låter du, ju som hela idiot. Såg du första debatten de hade nu? Jag såg highlights liksom. Jag såg hela, alltså det var så här, alltså jag kände mig typ dum i huvudet för att det liksom att det går ju liksom inte. Nej, det var något av det mest plågsamma jag någonsin. Det var liksom bara så att det här är ingen debatt, det är liksom bara massa ljud. Det som ger mig lite hopp är, jag såg att någon skrev på Twitter att liksom young people are showing up, för att det var 2016 inför Hillary och Trump-valet, så var det bara i Florida var det 44 000 unga människor mellan 18 och 29 som röstade, och i år så är det 257 000 unga människor. North Carolina 25 000 för 4 år sedan. 204 000 i år. Michigan 7 000 2016. Och 2020 145 000. Så att, alltså, förhoppningsvis. Och det är liksom... Så har de fått lite eld i röven och insett att vi måste kanske göra någonting nu. Ja. Och jag vet liksom de här Trump-idioterna som, ja, de älskar liksom peka ut allting som är fel med Biden. Och jag bara, alltså, kolla här. Jag skiter ifall den människan var knarklangare i sin ungdom. Alltså, just nu, jag tar en fucking schimpans framför Trump. Ja, alltså, schimpansen kan ju kanske i alla fall göra konster. Ja. Jag tänker jonglera med lite bananer och sånt. Ja, precis. Dansa lite. Nej, bara tanken på 4 år till med honom gör mig helt ut. Och jag bor inte ens i USA. Nej, men det är det värsta också, att det som händer i USA påverkar världen så mycket som möjligt, och det är så många människor som inte har någonting att säga till om när det kommer till det. Det är det som är så sorgligt. Men det är alltså, jag menar, jag sitter här och typ tycker det är helt fruktansvärt. Jag bara kan tänka mig vilken jävla rännsketa liksom vettiga människor som faktiskt bor i USA har haft i 4 år. Över detta. Liksom, alltså, vilken jävla ångest. Bara, alltså... hur kan detta ha hänt? Ja, och sen också det att hur kan varenda, alltså hur människor liksom som då röstar på Trump eller liksom de som är liksom i kretsen kring honom, hur kan de ha liksom varenda jävla kass
liksom åsikt som det bara går. Alltså är det något som är dåligt då bara, ja men visst, det vill vi ha. För det är så det funkar. Alltså, jag det är fruktansvärt. Tänker ofta på Trump och liksom att det är helt ofattbart hur liksom hur det finns människor som kan stå och titta på honom och tycka att liksom det där är en människa som jag tycker liksom ska hålla koll på den här liksom nuclear-knappen. Ja, ett av världens största länder. Liksom. Ja, och bestämma över våran liksom militär och typ eller och ha hand om vår ekonomi och liksom alltså vårt land. Jag älskar det. Jag kommer inte ihåg vad det än heter, men det är någon form av typ reporter, komiker. Jag vet inte, han jobbade för någon, är det typ Trevor Noah kanske, på The Daily Show. Man går runt och liksom man dyker upp på sådana här Trump rallies och intervjuar folk och ställer bara liksom rent vettiga frågor och liksom och de blir helt bara liksom tagna på sängen. De liksom de är såna jävla nötter. Ja. Inkompetensen är ju verkligen slående när man kollar på såna här klipp när folk får liksom väldigt basala frågor som de absolut inte ens har i närheten av ett svar på. Och sedan så går de liksom med någon form av passiv aggressivitet liksom in i svaren. Alltså det är helt otroligt, jag förstår inte. Men det sånt där är något som liksom liksom går djupt i kulturen liksom. Att det här med att USA är störst, bäst och vackrast liksom, det är liksom den grejen som ligger så djupt hos många. För det är samma sak man tittar på till exempel Storbritannien som också är liksom ett land som är då i, vad ska man säga, i kris liksom inom situationstecken. Just på grund av att liksom att de var faktiskt ett imperium för inte så länge sedan med hur mycket olika länder som tillhörde sig själva som helst. Och när det liksom försvinner så händer någonting i befolkningen, speciellt när man har ett land som kanske inte riktigt har tagit tag i det. Och då blir det blir såna här spänningar då, liksom politiska spänningar, liksom inom landet, för att det är liksom så att man vet inte hur man ska hantera det, för att det är liksom så att ja, men en stor grej med Storbritannien här när de hade liksom sina kolonier är ju det att nej men okej, kolonierna ska upplösas. Och sen så har man då vissa länder som tillhör då Storbritannien och sen ska liksom man ta folk från kolonierna hem igen till exempel. Sådana som kanske är uppvuxna i kolonierna. Och de anses inte som landsmän fast de är det. Och det är liksom sådana grejer som gör att det liksom blir problematik. För att det blir väldigt mycket vi och dem och sådana grejer fast det egentligen inte borde vara det. För att det är inte vi och dem för att alla hör till samma land. Men eftersom då man har då ett imperium som har behandlat dem olika, trots att de inte borde vara det, så blir det så. Och med USA är det verkligen så att alltså det är väldigt mycket vi och dem liksom bara inom själva landet också. Det har ju liksom hela den här, om man tar Black Lives Matter till exempel. Så liksom att, ja men, det är liksom även liksom tal som man, om man analyserar tal som Obama har gett, så är det liksom, det finns ett vi och dem där också. Liksom till exempel med... jag vet att när det hade varit någon attack... eller om det var typ växande islamist inom typ moskéer någonstans i USA. Och så var det liksom så att men det här är liksom ett... det här är ett deras problem. Trots att det är amerikanska medborgare. Mm. Och då är det ju inte ett deras problem. Det är ett vårt problem som vi måste lösa för att vi är alla samma. Och det är liksom... sån retorik gör ju att det spär på. För att liksom om man bara är landsmän när det är liksom bekvämt och lullull... men så fort det blir problem, då är det liksom, nej men nu är det deras problem. Trots att de är amerikaner. Då blir det liksom, då blir det ju fel. Helt enkelt. Så massa sådana saker. Ja, det var denna veckas avsnitt av politiksnack. politiksnack. Eller amerikansk det att, politiksnack. Ja, det är inte som att vi kan gå och säga här, bara gå och rösta, för att det kan vi inte göra. Men om du bor i USA, rösta. Om du får rösta i USA, så rösta. Ja, om du får, ja. Precis. Rösta i svenska valet sen när det är dags. Ja, det också, för guds skull. Men vi ska inte bara prata om politik och sånt, utan det är inte bara Oliver som har spelat, utan Amanda, du har också spelat. Ja, alltså det har jag väl. Jag tror inte jag har spelat så mycket som jag brukar göra dock. Jag vet inte, jag har känt att jag har varit lite i en svacka under senaste veckan. Och det har mest varit så här att när jag väl har spelat
så är det att du och jag har spelat Fall Guys. Eller så har jag suttit och fipplat i mitt bibliotek och försöker komma på vad jag ska spela. Ja, jag känner igen mig. Man har sådana perioder ibland. Ja, det är helt hopplöst och jag känner mig så himla hjälplös när jag kommer in i en sån period. Jag tog upp Stardew Valley lite och spelade någon dag på det. Sen kände jag att nej, men det här var nog inte vad jag behövde just nu. Så bläddrade jag igenom biblioteket en gång till. Jimmy gav förslag om att jag skulle spela God of War ungefär 20 gånger. Och jag sa, ja, men det ska jag. Och sen så ignorerade jag det. Har du inte spelat det? Nej, jag har ju inte gjort det än. Nej, du borde spela God of War. Jag vet att jag verkligen borde göra det. Men jag känner att jag vill verkligen att tidpunkten ska vara rätt när jag tar mig an det. Ja, att jag verkligen känner mig äggad för att spela det. Och jag var det en period och sen så tror jag att det var något annat som kom i vägen. Det slutade med att jag spelade kanske något av det mest otippade jag hittade i mitt bibliotek som jag har fått på typ PlayStation Plus. Och jag startade Trackmania Turbo. Oj. Ja, eller hur? Jag kände också det. Oj. Nej, men jag kände att jag behövde ett palettrensarspel häromdagen och visste liksom inte riktigt vad jag skulle ta mig till. Det här var kanske i tisdags, onsdags, någonting sånt. Bara liksom någonting som inte riktigt kräver så himla mycket hjärnkapacitet utan snarare liksom mer närvaro och puls. Och gör att man men kanske bara får laja av sig lite. Det är rätt skönt. Alltså det är så jag har med FIFA också. Och det var egentligen därför jag också beställde FIFA 21. För att jag kände att ja, för 93 kronor då känns ett sånt här palettrensarspel jättefiffigt. Så, får göra FIFA-nörd av Jimmy? Ja, alltså vi har spelat lite matcher ihop. Jag har spelat två matcher. Och jag vann dem. Ja, men det är klart. Första gången jag spelade FIFA sen typ 2003. Hur sur det var väldigt blev det, viktigt att poängtera i alla fall. Jag blev inte sur alls. Nej, jag vet, du är den mest tävlingsinriktade människan jag känner. Ja, nu känner du också Amanda. Alltså någon tittar snett på henne i Fall Guys och man tror att hela lägenheten ska explodera. Nej. Det är faktiskt inte jättesant. Men jag har en viss tävlingsådra. Det är ju... Sluta höj på ögonbrynen, Jimmy. En viss tävlingsådra. Ja, men alltså jag har tävlat i 18 år. Det roligaste är att Amanda och min syster ska kunna dra liksom jämnt strå där i att bli liksom förbannade när det går fel. Fast jag kastar inte saker i huvudet på dig. Hon har slagit mig. Det har jag inte alls. Hon har inte piskat mig än. Det här stämmer inte. Hon har slagit mig. Det är domestic abuse. Jag invänder. Till och med katterna får känna på några saker. Nej, det har de inte alls. Vad är det här för skitsnack? Jag har inte slagit någon. Jag har inte gjort någon illa. Det enda som har farit illa är typ mitt psyke. För jag blir så himla trött av att bli förbannad. Mm. Och min före detta knäskål. Va? Jag har inte rört din knäskål. Vad är det för... Nej, jag skulle inte heller kalla det röra. Förstår ni vad jag menar? Alltså Jimmy snackar så himla mycket skit. Det är så här, har jag berättat en historia och så berättar Jimmy exakt samma historia, ja, så vet man att igår... han ser typ toppad till 400% min berättelse plus massa så här valbara lögner. Ja, men igår slängde hon handkontrollen på mig för att jag inte la mig i matchen när jag vann. Nej, det hände inte alls. Det gjorde du visst, du slängde PS4-kontrollen i min famn. Jag slängde inte allt den i din famn. Det gjorde du visst, på mig. Du typ lobbar den så att den landar i knät på någon kanske. Ja, jag har ett stort PS4 DualShock, vad heter det, avtryck nu i sidan på magen. Det är faktiskt ganska så roligt när du säger det. För att en gång i klassrummet när jag gick typ i fyran eller någonting så var det en som kastade ett suddgummi i magen på mig. Jag hade en stor fyrkant precis där som jag träffade typ i 3 dagar. Ett suddgummi. En stor röd fyrkant, ja, hade jag på magen. Det är ganska roligt för att jag slängde upp ett så här fyrkantigt suddgummi upp i takfläkten som slungades iväg och så hör man så här bara landade rätt i nacken på en av mina klasskamrater. Han var inte glad. Nacken gick av. Praktiskt. Mm. Nej, men hur som haver. Du hade spelat Trackmania Turbo. Ja, det har jag. Ska se när Amanda kör vägen. Nej. Vulkanutbrott. Hon är säkert bättre förare. Det här stämmer ju. Vänligt ut. Alltså grejen är att innan vi hade spelat Fall Guys ihop så hade Jimmy typ inte sett det här temperamentet hos mig överhuvudtaget.
Jag minns nog alla kusterna fick höra i Gears of War. Just det. Så att jag har nog varit med. Kanske var i Gears of War du började. Fast det var inte så illa. Och vi har spelat Smash tillsammans. Ja, fast då har det inte då, varit då har det faktiskt varit ganska lugn. Ja. Ja, nej men alltså grejen är att det här senaste året så har jag liksom märkt att Jimmys vinnarinstinkt triggar igång min vinnarinstinkt också. Så får också. Jag skulden? Nej, nej, alltså jag menar inte att beskylla dig, utan jag bara menar att min triggas igång för att du är som tävlingsmänniska också. Och jag har under ganska så många år nu kunnat hålla tillbaka lite och inte bli upprörd när jag förlorar. Eller så, att jag blir inte upprörd på riktigt. Det går över ganska så fort om jag ska vara helt ärlig. Men jag kan ju vara lite högljudd och så när vi spelar nu för tiden. Och det kan komma lite svordomar och lite ramsor och sådär som jag har hittat på i stridens hetta. Nej, men så, tidigare har jag faktiskt haft ganska så lång stubin sedan jag började liksom prioritera rätt i vardagen. För att ofta så blir det liksom värre när man kanske inte har så mycket kännedom om sig själv och sitt eget temperament och sådär. Lite nyfiken, finns det något spel, något särskilt spel som verkligen kan liksom trigga igång dig när det inte går bra? Hmm. Alltså, Fall Guys gör ju det jävligt bra, eller vad man ska säga. Alltså, jag går ju från 0 till 100 på, jag vet inte, fortare än Jimmy Fiser. Jag fiser inte, vad är detta? Men jag tänkte att om du får hoppa på mig eller så hur? Måste jag göra lite påhopp tillbaka. Nu får du tillbaka. Ta detta som en man, Jimmy. Ja. Ja. Liksom, herregud, Amanda fiser så mycket när vi sover att täcket hovrar på natten. Det är bara för att inte jag får någon luft. För mig är det Gears of War. Det finns inget spel, alltså, specifikt då i multiplayer. Det finns inget spel som gör mig så alltså, superarg som när någon kommer liksom wallbouncandes och typ poppar en headshot på mig från typ 300 meter med en jävla shotgun. Ja, men det är bara för att alltså, Gears är så slafsigt. Alltså, det är så här, du dör inte, du förintas. Ja, du blir slarvsylta liksom. Ja. Jag vet inte, jag tror jag kan hantera det hyfsat bra ändå. Men alltså, jag har mina stunder. Jag tror däremot att där jag har visat mitt absolut värsta temperament som inte jag ens vill att någon någonsin ska se idag, det är på bowlingbanan, helt klart. Alltså jag har tävlat i bowling i 18 år. Och när jag var ung så hade jag ett ganska så hiskeligt temperament. Alltså jag hade extremt kort stubin, vilket har ändrats med åren i och med att jag liksom fick lära mig saker om mig själv som gjorde att jag kunde prioritera rätt i vardagen och jag vet inte vad man ska säga, skräddarsy mitt liv lite bättre efter mina förutsättningar. Då har jag liksom haft mer energi och liksom inte tappat det liksom. Så det är samma sak nu på bowlingbanan, så blir jag ju inte arg längre, utan visst man kan bli lite uppgiven, men jag vet att jag tävlar ju liksom inte på samma nivå som jag gjorde för typ 10 år sedan när jag vann SM till exempel. Och det kommer väl kanske med någon form av mognad också, antar jag. Men jag tror att jag håller mig nog ganska så bra utanför hemmets väggar, eller vad man ska säga. Då är det inte så mycket fula ord, utan det är mest så här påhittade svordomar och sånt. Men bowlingbanan är nog där det är absolut värst, eller har varit. Alltså jag vet att det är både en och annan vägg och klotretur som har fått sig en fot rakt i sidan. Alltså jag har, när man spelar bowling och kanske börjar få lite bättre och dyrare material, då har man skor som man kan byta sula på. Just bara för att vissa underlag kan vara lite halare att glida på, vissa är lite strävare, så måste man kunna justera sig så att man liksom inte blir låst. Och man kan även ha någonting som kallas skoborste. Ja, det finns säkert i allmänna termer också. Liksom så här. Men det är en skoborste med metallpiggar på. Den har jag alltså tagit och drämt den in i armen. Så jag hade liksom ett stort fyrkantigt avtryck med massa små blodprickar på. För att jag blev så arg. Jag bara drämde den in i armen en gång.
Eller det har hänt flera gånger. Jag har drämt den i benet också någon gång. Jag körde en penna in i handen också en gång. Så man har ju blivit arg några gånger. Men som sagt, nu för tiden så håller jag ganska mycket i hatten. Om man ska vara helt ärlig. Men Trackmania Turbo blir jag inte så himla arg på. Det är mest skönt att bara laja runt. Jag spelar solokampanjen. Och det är väldigt många banor. Och man behöver liksom medaljer från respektive banor för att kunna låsa upp nya banor. Och det är liksom uppdelat i kategorier. Så att det finns typ den vita kategorin, den gröna tror jag att det är. Jag får med att det är blå, röd, svart också eller någonting sånt. Nu har inte jag det i huvudet. I varje av de här kategorierna så finns det 40 banor. Så sammanlagt borde det alltså finnas 200. Och alltså, det är väldigt charmigt. Det finns som sagt block om 10 banor. Så då är det till exempel om vi säger att vi har den gröna kategorin då. Då finns det 4 uppdelade kategorier. Det finns kanjoner, laguner, stadion och så vidare. Och i varje sån här så finns det då 10 banor. 8 av dem är lite kortare och sen så finns det 2 stycken med multivarv. Så då är det 3 varv som man kör på då. Och varje gång man gör det här så kan man liksom tävla mot klockan om man så vill. Och då finns det 3 stycken urval och kan man välja ifall man liksom vill ha skuggan av den som är bronsmedaljör för tillfället, den som har silver eller den som har guld. Jag gillar ju att följa efter den som har guld för då vet jag att om jag är i närheten av den så har jag förmodligen i alla fall gett de andra 2 på nöten även om jag inte vinner. Mm. Och sen så kan man liksom köra ensam då som det kallas. Det vill säga att man liksom inte har någon som man kan kolla på och inte har några indikationer på vart man ligger i relation då till sin tid. Så mitt mål är i alla fall att få medalj på alla banor i alla fall. För jag är ingen vidare på racingspel. Det är verkligen inte min kategori. Jag tror att förlängningen av min racingkunskap, det är nog typ Mario Kart. Alltså, det är det racingspel jag har spelat mest. Och jag kan liksom inte droppa något racingspel sådär bara som jag har spelat tidigare på det viset. Det är roligt med Trackmania för att det är lite surrealistiskt och man åker lite upp och ner i loopar. Och det som jag kan känna däremot liksom med den här surrealismen det är att man kan ju verkligen slungas åt både det ena och det andra hållet. Och jag tycker att kontrollen är lite slirig. Jag hade önskat att den skulle kännas lite mer taktfast. För ibland så känns det som att jag tappar kontrollen och då tappar jag kontrollen så himla mycket och så bara flänger bilen fram och tillbaka och man har liksom ingen koll då. Men det kan också bara vara jag som är dålig. Det accepterar jag fullt ut i så fall. Som sagt, jag vill bara ta mig igenom alla de här 200 banorna om jag ens kommer dit, för att jag måste ju som sagt låsa upp banor också genom att få medaljer. Och i början så är det väl liksom att man ska ha x antal bronsmedaljer för att låsa upp något och sedan så är det liksom silver och sedan är det guld då som man ska ha för att kunna låsa upp vissa banor. Så min förhoppning är i alla fall att kunna få spela igenom alla de här 200 banorna och kanske i alla fall ta någon medalj på alla då. Och som sagt, det är en palettrensare. Det är ingenting som jag kommer investera så himla mycket känslor i eller liksom sitta och försöka nöta till någon platinumtrofé eller någonting sånt. Utan det är mer så här, jag vill klara alla kategorier, jag vill klara alla banor. Det räcker för mig. Det är roligt. Det är puttrigt. Det är ingenting som kommer gå till världshistorien som något av liksom mina mest storslagna upplevelser. Sådär. Men det är trivsamt och det är lätt att ta en bana bara då och då. Framförallt så det jag uppskattar det är att det är lätt att starta om. Man trycker bara på cirkel då på DualShock 4-kontrollen. Och så kommer man tillbaka till start. Så det är väldigt fiffigt så. Och sen så blir man ju alltid uppmanad naturligtvis när banan är klara. Men säg att man får ett silver då så frågar spelet ifall man skulle vilja testa att utmana för att ta guld då.
Så det finns alltid mycket valmöjligheter. Och vill man inte det så bara går man vidare till nästa bana som om ingenting har hänt. Som sagt, det är ett trivsamt tidfördriv. Och jag tror att FIFA 21 kommer nog bli ett trivsamt tidsfördriv också när jag väljer mig på det. Tills jag faktiskt spelar någonting som kanske är lite mer av emotionellt värde för mig. Alltså bilspel och sånt är ju perfekt att ha som mellanspel. Ja. När man tänker vad man ska. Jag brukar ofta spela så här Forza Horizon. Mm. När jag inte vet vad jag ska spela. Mm. Och när jag kom in i Gran Turismo och sport också. Jag är inte heller så liksom någon hejare på racingspel, men det är ibland så vissa titlar liksom lyckas dra in en i det. Men jag känner också att jag älskar arcade racers, men jag känner liksom att Horizon täcker upp liksom det behovet helt och hållet, så att det liksom inte känns, det finns liksom ingen, jag känner liksom inte ett behov av att typ köra Need for Speed till exempel. Nej, Horizon är jävligt bra liksom, alltså det omfattar nästan allting man vill ha från en racingspel. Det enda jag saknar i Horizon, i alla fall från de två senaste delarna, det är det att de har liksom tagit bort lite tävlingen ur fokuset. Det är liksom så här, men kör lite som du vill. Och då blir jag så här att, men alltså, jag blir gärna pushad till att jag måste ha liksom vissa restriktioner för att jag ska tycka att det är riktigt kul. Så jag tycker fortfarande första Horizon är bäst. För att där var det verkligen så att du ska bli bäst här och du kommer till ett race här och då är det sån här bil du behöver ha. Alltså det är ju roligt att tävla i spel, det tycker jag också. Jag minns att typ den första så här riktiga tävlingsupplevelsen, eller man ska säga, i spel, det är typ så här pinball på PC. Man satt och försökte göra bara liksom högre poäng hela tiden. Mm. Det var jätteroligt. Alltså Tetris från hemglassbilen gick runt i vår familj. Jag spelade också Arvet från Rosemond Hill, där hästspelet som jag vet inte hur många gånger jag har klarat ut det, men försökte göra det liksom med olika hästar och olika konstellationer. Och så. Amanda är den enda speedrunnern för mysteriet på Rosemond Hill. Nu får jag anmäla till Awesome Games Done Quick. Alltså, Arvet från Rosemond Hill var ganska så roligt. Alltså, framförallt så kunde man ju styra en häst som fick liksom göra hopptävlingar, steeplechase och terrängritt. Det var så himla roligt. Alltså allt det där lullandet emellan liksom att sköta hästen var inte så himla roligt. Det är roligare i verkligheten liksom att mysa med hästen och mata den och klappa den och alltså, borsta den. Jag skulle vilja ha ett riktigt travspel som digitalt. Det vet att det var någon bekant vi kände som det fanns någon typ man hade hand om så här galopphästar. Harry Boy, the game. Nej, man hade hand om galopphästar tror jag. Och så hade man stall och man fick träna och uppfödning och sådana grejer. Och liksom rida lopp och sådana grejer. Och jag var så här att det verkar jättespännande. Spela aldrig själv. Men jag skulle ha ett riktigt travspel. Det fanns något så här typ, jag vet på mitten av 2000-talet var det jättepoppis med att man hade så här typ låtsas lag i fotboll som man liksom fick typ hålla med och så fick man spela en massa andra spelare och så fanns det också ett liknande som hette Sulky.nu tror jag. Och där man liksom så här typ, ja men man hade liksom, man fick köpa hästar och travstall så fick man typ träna dem då, så det var ju bara textbaserat. Och så fick man liksom, ja men då fick de gå race och sådana där grejer så kunde man betala pengar så att man fick liksom bonusnivåer, alltså på den tiden man liksom satt med, alltså som hetat sociala plattform var Lunarstorm. Liksom. Det är så länge sedan. Eller stallet.se. Aldrig medlem där. Det var jag. Såklart. Sluta, Jimmy. Hogwarts.nu dock, och så rollspelar man. De ska göra något Quidditch-spel på Hogwarts.nu och så fick de lägga ner det något sånt, för att det kostar för mycket att utveckla och grejs. Ja, det var i alla fall jätteroligt. Jag gillade internet runt 2000, så här, mellan 2003 och 2005. Det var liksom så här, mycket var Uncharted Territory. Det var en märklig plats. Ja, men det var det. Alltså, jag var typ medlem på typ 6-7 olika forum. Så här, nu är det mer en mörk plats för det mesta. Ja, men så här, anime.se, BC Manga var jag medlem på. Så fanns typ så här, ja, Playahead, Banana Island, Lunarstorm, Helgon, Smurf.nu, Helgon, precis, ja, Helgon hade inte jag dock. Det hade jag. Såklart. Sluta, vad är det här för påhopp? Vadå såklart? Ja, men såklart. Var... Ja. Varför är det såklart? Ja, men du känns lite som en Helgon-person emellanåt. Jag hade inte Helgon. Helgon. Jag hade svart nedlugg. Jag tror att den av alla vi känner som höll fast vid Helgon längst, vem tror ni det var? Stefan. Ja. Är inte han fortfarande på Helgon? Finns Helgon fortfarande? Jag vet inte. Lunarstorm försökte komma tillbaka till Lunar 8 någon gång. Nu ska vi se. Helgon.net var det, va?
Kanske någon så här, kommer vi till någon så här. Nej. Elgon community söker jag på nu. Tycker fortfarande det mest intressanta så här helgon.se. Jo, det finns då. Eller? Jo, det finns. Det ser exakt likadant ut som för typ 15 år sedan. Jag ska se. Lunarstorm då. Det här är bra podd. Ja, nu heter det Styleplace. Okej, det verkar vara borta nu. Styleplace.com heter det nu. I Alingsås så var det jättemånga som var medlem på någonting som hette Potatisstan. Men gud. På internet. Ja, men Alingsås är ju Potatisstan. 123 online just nu på Lunarstorm. Ja. Va? Ja, Lunarstorm nostalgi. Ja, det är... Alltså, älskar att live är en av de högsta kategorierna. Det är en av de mest spännande så här, online-community som fanns. Och det här var ju typ, det här måste ha varit 98-99, det var Doobidoo. Och då sprang man ju runt med så här, olika avatarer på... Alltså det var typ, om jag tänker som ett peka-klicka-spel, liksom, du har en bakgrund. Och sen så har man en avatar som liksom springer, så får man klicka runt och så här, gå runt med sin gubbe. Och sen så kunde man prata med andra, alltså det var som en chatt. Så chattade man och så hade man sitt egen liksom lägenhet, så kunde man fylla det med olika så här sponsrade föremål, så man kunde typ ha festis liksom, och sådana saker. Det var liksom ett experiment, så jag antar att det är något universitet eller något som startade. Gjorde någon så här kommunikation eller något sånt. Och så kunde man kommunicera liksom med varandra, och sen så kunde man ju såklart ladda upp egna avatarer så man kunde se mycket coolare ut än de som fanns som standard. Men det, när man var jag 98, 7, 8 år liksom. Då visste man inte hur man gjorde det, så man var så där går de coola liksom. Andra avatarer. Det var ganska spännande. Ja, jag minns att den här tidningen Okej hade ju en hemsida liksom, med ett forum, och där var jag också medlem. Mm. Jag har också spelat spel. Jag spelar Greedfall, och det är ett, man ska säga att det är ett rollspel i samma anda som när BioWare är som bäst, liksom att det är. Och som brunast. Ja, men tänk dig typ, ja, men upplägget på Mass Effect eller första Dragon Age till exempel. Fast det är liksom inte i ett sci-fi-miljö, utan det är... Vad ska man säga? Det är typ en form... Ja, det är typ fantasy, men liksom som baseras på egentligen så här 1800-talets England. I princip. Väldigt så här viktoriansk stil. Och det är inte jättebra. Jag vet att jag sa att det var som BioWare som bäst, men liksom det upplägget, och sen så är det ju inte så här, det är inte superbra alltså. Jag har väldigt svårt att bli investerad i det, och nu har jag ändå spelat en 12 timmar tror jag. Upplägget är när BioWare är som bäst, men utförandet är är som sämst. Ja, men precis, det är liksom så här typ att ja, men man har ju sin karaktär som man får skapa, och sen så har man liksom kompanjoner som hänger med en som man kan liksom skapa relationer med, och sen så gör man uppdrag och så där, och det är... Och då hänger det liksom, om man ska göra den typen av spel så hänger det på att man ska, att i alla fall berättelsen är intressant, och jag har fan ingen aning riktigt om vad det handlar om. Och jag tror en stor del av det problemet är liksom att det öppnar upp sig alldeles för fort, så att man börjar i en liten stad som heter Syrin, och sen så har man då en ö som då man har koloniserat. Så man spelar från de koloniserades, eller de som koloniseras perspektiv, alltså erövrarna kan man säga. Och så har man då den här ön man kommer till slut, och där man har då skapat en ny stad som heter New Serene, och sen så ska man liksom då springa runt som, man är kusin till guvernören där, så att spelet börjar egentligen med att man kommer dit med guvernören då, så att man har liksom sett till att han kommer dit, och sen så, och det, huvudkaraktären är sån jävla stropp. Alltså det är typ så här, så fort det är någonting som liksom kivar sig så måste han liksom säga sin titel, så att man liksom har då en edge över de andra människorna, så bara, men jag är faktiskt det här, så nu måste du lyssna på mig, och det är så jävla töntigt. Ja, det gör mig lite sur faktiskt, för att den här typen av rollspel görs ju inte riktigt längre. Alltså det här är liksom inte en så här open world typ Assassin's Creed Odyssey grej utan det är ju typ Mass Effect. Men det ser inte så himla tilldragande ut heller, för att jag tror att spelet släpptes i förra året. Förra eller förra? Jag minns att jag har läst och korrekturläst texten för det här spelet, och det var inte så jättelänge sedan, men det är verkligen yxfult. Ja, för det var ju det som gjorde mig, det ser ut som ett liksom typ 360-spel från slutet av den eran liksom. Brunt och yxfult. Ja, men alltså det var ju det som gjorde mig intresserad, var ju det att jag har liksom sett att folk bara, men det här är typ som ett BioWare-spel, och jag sa, men det kan man ju liksom spela, och sen så är det ju, det har ju förmodligen inte samma budget som ett BioWare-spel, så att det är liksom lite janky och sådär, och striderna är inte jätteroliga och stridssystemet är ganska simpelt, men det är liksom.
om inte berättelsen griper tag i en, då finns det inte så mycket där att hämta. Så det är någonting så här typ att det finns en sjukdom som sprids, och det man ska väl typ ta reda på vad det är för ett botemedel på det. Och jag antar att det kommer till slut visa sig att den här sjukdomen gör så att man blir de här stora monsterna jag har liksom fått slåss mot några gånger. Jag skulle gissa på att det är det som kommer hända, men jag vet inte än. Men det är liksom så här att det öppnas, alltså, huvudstoryn liksom lyckas inte gripa tagen på början innan man liksom kan springa runt och göra en massa siduppdrag till liksom man inte vet vad man ska göra dem för. Så att det är lite trist. Och just det här också att man liksom man spelar då som de som koloniserar den här ön, vilket gör att ja, men då har vi ursprungsbefolkningen på den här ön då, som anses vara då som vildar, och sen så blir det någon så här typ vit hjältesyndrom att man ska liksom stå på deras sida om man väljer det, såklart. Så att det blir bara, det är helt enkelt ganska ofräscht egentligen. Det hade varit mycket mer spännande att spela från liksom ursprungsbefolkningens sida och sen så var de som blir erövrade. Och så får man liksom spela från deras perspektiv, att man är ju liksom de förtryckta och inte spela som fucking överheten själv, liksom herr blå blod. Det är liksom nej, så att jag, och jag kommer förmodligen klara ut det här spelet, för nu har jag ändå kommit så långt in, men liksom, det är liksom inte så att jag är så åh vad jag längtar att jag ska spela Greed för, utan det här är verkligen sånt spel jag har så att jag vet inte riktigt vad jag ska spela just nu, för att de stora spelen är några veckor bort, så att jag kan spela det här. Du kan spela FIFA 21. Nej. Alltså fotboll är tråkigt. Där tycker vi olika. Ja, jo, det är det. Men inte spelat FIFA 21. Du tycker fel. Nej, absolut inte. Så att det är synd att det inte lyckas liksom vara ett substitut för ett Bioware-spel. För att det är liksom för tråkigt. Helt enkelt. Men annars har inte jag spelat så mycket mer. Vi har inte ens försökt spela med Genshin Impact. Vi spelar en timme och sen så får man tjata på vissa. Fast det är inte precis som att du har satt dig ner och bara, ja, men ska vi inte spela Genshin Impact nu? Men du har Impact inte varit nu? Jättesugen på att spela Genshin Impact. Jag har inte varit jättesugen på att spela något förutom nej, att typ Fall Guys. Det är av problemet. Har ni spelat Hades? Ja. Gud, jag klarar ut det. Det har jag hört mycket bra om. Det är jättebra. Det är typ ett av årets absolut bästa spel. Ja, jag har hört kanske mycket om att bästa. Det är helt fantastiskt. Ja, det är jättebra. Jag vet inte, har du spelat något av Supergiants spel tidigare? Nej. Och alltså, jag är typ alltså allergisk mot roguelikes. Särskilt det här, isometrics och... Ja, men det här är nog ett av de bättre roguelikes-spelen som det finns. Det är bästa faktiskt, förmodligen. För att det är liksom... Jag vet, och jag såg Jason Schreier sa det, även om du inte gillar roguelikes så spela detta. Och jag bara, men ja, alltså... För att varje... Alltså, en run som man liksom... Om man klarar liksom en run tar kanske en 30-35 minuter. Och du kommer liksom dö, speciellt i början kommer du dö innan det såklart, så att det är kanske liksom 10 minuter kanske du klarar i början. Men liksom varje gång du har kört liksom en runda så får du ju saker som gör att du kan bli bättre. Så att du känner hela tiden att du gör progression, och jag har ju liksom varit vid tillfällen där när jag kommer till någon boss att jag vet inte hur liksom jag ska klara den här bossen, den är jättesvår. Till att sen liksom bara blåser man förbi den. För att man liksom har lärt sig och man vet ungefär vilka uppgraderingar man ska leta efter. Är det random banor? Ja. Så du har ju det finns tre områden i spelet och det slumpgenereras fram, men det som är så speciellt här också är att när du liksom är klar i ett rum så att säga och ska välja, så finns det oftast där två olika vägar att välja på, och då kan det vara så att för att du får uppgraderingar av olika gudar så att säga, och alla gudar har ju liksom en egen symbol, så då kan du liksom välja att ja, men jag vet den här symbolen är Afrodite och Afrodite har de här grejerna, och då kan jag köra mot den liksom bilden, så då kan man välja hennes väg till exempel, eller så kanske det är Zeus väg du väljer istället. Så att det är väldigt mycket så att man alla uppgraderingar som finns i spelet gör så att du måste lära dig också spela det är så mycket man måste lära sig att hantera, liksom att säga att okej, men nu har jag de här grejerna, så då måste jag fokusera på det här för att bli så stark som jag bara kan bli i princip. Så vilket gör att det är väldigt liksom mångfacetterat. Jag bara har hört så fantastiskt mycket bra om det, men det liksom bara på pappret så kryssar det typ alla boxar för allting jag inte gillar. Jag vet typ, Emma sa det, alltså du måste spela Dead Cells, det är så jävla bra, så jag tog hem det på Game Pass och jag bara, alltså jag spelade det typ 20 minuter innan jag typ dog av tristess. Ja, nej, det här är mycket bättre än Dead Cells. För att det är alltså alltså jag gillar inte random genererade banor. Jag tycker inte det är kul alls. Jag vill ha liksom en bana som är typ alltså med blod, svett och tårar liksom perfected för att vara liksom en skitbra bana.
Inte bara liksom ett gäng random jävla dörrar och som inte leder någon vart. Och... Ja, men det här är inte riktigt så, för att man får nästan tänka så att varje rum här är som ett challenge room med fiender. Så att det går inte ut så mycket på att du ska liksom springa runt i det här rummet och lösa liksom några större problem, utan det är så att här har du ett rum, här kommer fiender, och för att du är ute efter uppgraderingen som finns i rummet. Så du ska döda fiender så du kan få uppgraderingen, så att du kommer vidare och bli starkare, så att du kan liksom spöa Hades. Mm. Och sen så, eftersom det är ett Supergiant-spel också, så har de har ju liksom vävt in ett narrativ som funkar för en roguelike. Och det är ju där jag tycker att de verkligen står ut jämfört med andra roguelikes, är ju det att där är det typ, ja men, haha, du är död typ här, nu ska du bara komma till slutet. Medan här finns det faktiskt en berättelse, och varenda gud har ju liksom, du bygger relationer med de här olika gudarna som du träffar. Och får lära dig mer liksom, så att det är typ så första bossen man möter, alltså... Du träffar liksom, när du dör och kommer tillbaka liksom till ditt hem, så träffar du typ henne i baren där, och typ, och så snackar ni med sinsemellan. Liksom hon bara typ, ah, jag är ledsen för att jag dödade dig eller något sådär. Och hon bara, haha, jag slog dig igen och bla bla. Liksom sådana grejer. Så att det har ju en väldigt så här egen nisch inom området. Mm. Ifall det kommer på Game Pass eller blir rea någon gång, så kan jag typ åka upp det. Men... Mm. Ja, det är jättebra verkligen. Det är inte dyrt heller på Switch. Alltså det kostar 260 kronor tror jag. Ja. Helt nytt. Och jag är inte heller en person som är så jättefäst vid roguelikes. Alltså det jag verkligen har fastnat för har just varit Dead Cells. Men Hades är 7 resor bättre. Alltså jag skulle kunna säga att det, om det inte är årets bästa spel, så är det absolut ett av årets bästa spel. Enligt min mening. Vi dedikerade slutet av förra avsnittet i Skämshögen till att prata jättemycket varmt om Hades också, när vi hade Niklas Intorn från Svamperiket på besök. Så ifall man vill höra mer om Hades så kan man lyssna på det. Jag tror att avsnittet heter Vi ses i dödskafeterian eller någonting sånt. Avsnitt 54 borde det vara. Ja. Ett annat spel som jag varit jävligt sugen på att spela, men som är, det är lite för dyrt, alltså det är Crash 4. För jag gillade verkligen den Insane Trilogy som släpptes, och fyran ser fan riktigt bra ut. Alltså jag tycker verkligen om hur det ser ut. Det ser jättemysigt ut. Mm. Jag börjar ju spela Insane Trilogy och jag är på den jävla brobanan just nu. Åh! På första spelet. Det är verkligen lågvattenmärket i hela den serien för mig. Ja, men jag känner verkligen att det första spelet är i alla fall, alltså det är inget bra plattformsspel alltså. Det är ärligt talat, det är ganska jäkla kast. Jag har gillat det sen PlayStation-tiden, så att det kan ju vara liksom roasting till glasses och så, men särskilt den banan, alltså den är verkligen horribel. Mm. Och, men det är typ, alltså jämfört typ med Mario 64 liksom, alltså det är som natt och dag. Jo, men sen så när jag spelar Mario 64 nu på Switch, jag bara, det här är inte heller så jävla roligt som jag minns det. Alltså jag hade jättekul när jag spelade Mario 64. Visst, det är fortfarande kameraproblem och alla de där alltså, grejerna. Men det är jätteroligt, Jimmy. Ja, jag klarade ut det allting. Tog 80 stjärnor eller något sånt. Alltså Mario 64 var ju roligare än Sunshine. Vi klarade ut både 64 och Sunshine. Ja, och Mario 64 är det bättre spelet. Har ni klarat Galaxien? Nej, vi har inte börjat än. Jag har börjat. Men Jimmy, vi har liksom inte satt oss ner och börjat spela ordentligt. Så du kan inte se så purken ut på mig. Jo, lite. Det är alltså... Det är mitt fel. Jag har mycket roligare med Galaxy än vi har med någon av de andra två. Ja, men Galaxy är typ ett av de bästa spelen som gjorts. Och alltså Sunshine... Det var kul att spela Sunshine igen, för att som sagt, det var på GameCube senast jag spelade. Det var många år sedan. Men alltså det har sina dalar alltså. Ja, speciellt liksom hur Mario sköts. Alltså visst, alltså det är en jäkla sån här secret bana på den här jävla vattenstället där man hoppar upp i skalet längst upp. Alltså där man måste typ göra trippelhopp, och när inte han hoppar på tredje hoppet så ramlar man rätt ner i avgrunden och dör. Alltså det, jag är i alla fall på att bli tokig. Jag håller på att bli galen på den här pachinko-grejen när man ska skjutas upp sig och samla de här röda mynten. Ja, jag fick alla röda mynt och sen så dog jag när jag skulle liksom till solen. Ja, men alltså jag satt det länge som helst, och det är typ det är fysiken i det spelet som gör liksom att alltså
man typ flyger runt där man inte ska flyga och man och de här ja, liksom vattensprutan och vattensprutan och tar extra steg när man landar och grejer och det är liksom jättekonstigt. Och man försöker liksom bromsa sitt fall med vattensprutan när det går inte helt plötsligt och det är liksom ja. Men det har sina bra stjärnor också och så att alltså jag hade kul med både 64 och Sunshine liksom överlag, men Galaxy är verkligen det är en egen liga alltså. Mm. Ja, men jag tror det konstigaste att gå mellan Mario 64 och Sunshine var att Mario 64 kändes väldigt fritt medan Sunshine kändes väldigt låst beroende på vilken episod man spelar på banorna. I 64 kunde du hoppa in i en bana och sen kunde du råka ta en stjärna. Mm. Nej, som du inte skulle ta. Det går inte varken Sunshine eller Galaxy. Nej, men Galaxy å andra sidan är linjärt på det sättet att alla typ de banorna är bra. Det är liksom, det känns ju verkligen som gedigna plattformsbanor, medan de linjära alltså banorna i Sunshine är inte på samma sätt. Om man inte kör Secret-banorna, men då får man ju brottas med den konstiga fysiken istället. Mm. Alltså jag gillar typ ja, en del banor i Sunshine, men sen på den andra halvan typ som jag tycker inte alls om det hela hotellet. Bara så jävla tror du gör inte så mycket, det är inte så mycket om en plattformsbana liksom. Du springer runt på den här stranden och sprutar vatten på Manta Rays och sen går du in i hotellet och du liksom sprutar vatten på spöken och det finns liksom inte så mycket kul plattformande i den. Ja, en sak jag tycker är så konstigt med Sunshine också att de har den här vattensprutan men sen så liksom tar de bort den emellanåt istället för att faktiskt bygga hela spelet kring vattnet. Kring flood. Och roligt att när de tar bort den så brukar man faktiskt komma till ordentliga plattformsutmaningar som är liksom några roligare grejerna i spelet. Ja, för att tänk om de hade liksom i Odyssey, då har de den här liksom mössgrejen och sen så bara, nej men nu ska du inte använda mössan längre. Ja, när det varit konstigt. Jättemärkligt. Ja, de tar ju bort den någon gång i spelet, men jo, men inte så frekvent som nej, det har ju liksom med typ storyn att göra. Alltså man kommer till, ja. Och sen jaga fucking jävla Shadow Mario genom typ varenda jävla bana är också skittråkigt. Det är inte svårt, det är bara segt. Det är bara irriterande. Man gör om det varenda, liksom. Jättemånga gånger. Ja, nej, det var väl allt vi hade för den här veckan, va? Jag tror det. Mm. Ni heter oss som vanligt på spesnet.com. Där finns också länkar till alla ställen vi finns som Twitter, YouTube, Instagram, Facebook. Vi läggs även upp på loading.se varje vecka. Ni kan mejla in till oss på kontakt@spesnet.com eller byta ut kontakt mot några av våra förnamn @spesnet.com om ni vill ställa någon fråga eller om ni vill ge kritik eller vad som helst. Ge förslag på ämnen vi kan diskutera. Ja. Ifall ni vill alltså, tipsa Jimmy om någon sån här typ supportlinjer man kan ringa om att bli slagen i hemmet så uppskattar han det. Alltså vill någon typ skicka typ så här lite knäskydd och armbågsskydd och typ livväst så visst. Alltså jag har ju faktiskt skaffat ett armbågsskydd just. Och de har hon gömt. Så att du inte kan skydda dig. Precis. Alltså det här är så himla mycket smörja som Jimmy sitter och drar med nu. Mm. Vet du vad annat som behöver smörjas? Mina leder. Ja, men det är för att du är gammal. Ja, vi hörs igen om en vecka. Hej då! Gör vi, hej. Puss i umsken.